Jag trodde du var... Where did you dog, Mom? Nej, jag heter Tone. Ja, du ser ut som ett uvärde uansett. Ja. Jag heter Odin, okej? Okay? Ja. I vart fall... vi trodde du var som från Oslo och traktan där omkring. Alltså Oslo, du kan ju se vad du vill, men det handlar ju om det. Det handlar om vad man är inne i kärlen, inte sant? Inne i hjärtat. Och inne i hjärtat så är jag en 11 år gammal pike som bor på Nones och lite sprang. Men det var inte det vi skulle snacka om här, Dagmar. Det var inte det. Vi skulle snacka om den nya skulpturen i Vågenpark. Och vi i Honningsvåg, vi är nog vant till lite av det, men vi lurer lite på hur du hittar inspiration ifrån till det här kunsten din. Ja, alltså det är klart, docken ska... Alltså det var ju något jag lagde för några år sedan, ja. Det var en av de första skulpturerna. Ja, ja, inte sant. Det är ju ingen tvil om vad det här ska föreställa. Ja, alltså det är en sopp. Ja, jag var ju på spankulertur utifrån Nones i Bergen där jag bor. Och ute i hästegården där och satt och spiste en pölse i lumpe. Och så satt jag där och så såg jag en liten sopp som var stor och mobbte till mig, inte sant? En liten flänsopp och spiste kanske lite grann av den. Och så det är rätt och slett en hyllest för det som var. Inspiration från sopp, jaha. Du har lagt flera skulpturer här, förstått. Ja, så... Ja. Ja. Vi är vant till lite av vart här, alltså, men... Hva annan kan det vara? Alltså, det där är ju ett fyrtorn, det ser ju du av, då. Ikke sant? Det är på det symboliska planet, ikke sant? Ett fyrtorn som står och sprur, lyser ut i havnen, ikke sant? Ska hämta in loddefiskarna, ikke sant, efter våren. Stå och bara lyser, den guider dem in i bukten, ikke sant. Rekelukt och fanskap, ikke sant. Och så kommer de där och tömmer lasten och så går de ut igen. Det. Ikke sant, fyrtornet symboliserar. Jaha, ja. Kanske vi får se selveste vår skulptur då, Vinn. Hämta inspiration från fjärra och fjäll och flower, power och fängsopp och fluesopp och vind och sjö och fjärra och vad det måtte vara. Är du dum nu? Ser du inte att det är en kuk?